Den här uppgiften kan man lösa på lite olika sätt. Jag tänker mig på följande sätt. Vi har en startpunkt någonstans. Sådär. Jag kan göra den lite större. Vi har en startpunkt någonstans och så sen har vi en slutpunkt här någonstans och vi sammanbinder de här två punkterna med en linje. Så. Sen kan jag hitta mittpunkten mellan de här två ändpunkterna genom att använda mittpunktsformeln. Nu ska jag se om jag kan hitta ungefär mitten. Så där någonstans. Så då har jag den. Då delar jag ju den här sträckan i två stycken lika stora delar. Om jag sedan då tar och gör om samma sak och letar reda på mittpunkten mellan den första halvan, så finns den där någonstans och så sen så tittar jag på mittpunkten på andra halvan, så är den där någonstans. Då kommer jag att dela in området, eller den här linjen då, i fyra stycken lika långa delar. Så jag får använda mittpunktsformeln och räkna den tre gånger. Jag tänkte bara, jag skriver upp den här punkten är då minus 3, 2 och den där punkten är då 11, 14. Sådär. Nu, som jag skulle lägga in den här i ett koordinatsystem så skulle den ha en annan riktning. Men nu är inte det intressanta, utan det är bara en skiss för att se hur jag ska kunna lösa den här uppgiften. Så jag tar och räknar ut den här mittpunkten. Jag kan kalla den för mittpunkt. Vi skriver det här uppe kanske. Jag kallar det för mittpunkt 1. Så jag räknar M1 där. Så M1 ges av mittpunktsformeln. Formeln. Och punkterna. Minus 3, 2 och 11, 14. Sådär. Så då får vi koordinaten i x-led. Då tar du och adderar ihop de här båda x-värdena, minus 3 och 11 och delar med 2. Det här blir 8 genom 2 som är lika med 4. Och samma sak i y-led. Då får jag följande. Då får jag 2 och 14. 2 plus 14 genom 2. Så får jag 14, 16 genom 2 som är 8. Sådär. Så den här punkten, mittpunkten 1, den har koordinaten 4 i x-led och 8 i y-led. Så mittpunkten 1 M1 har koordinaten 4, 8. Sen så söker jag den här punkten då, som är mittpunkten mellan de här två punkterna. Så jag fortsätter här då. Vi kan skriva så här då att M2 ges av mittpunktsformeln och punkterna minus 3, 2, den där punkten och nu den punkten och resultatet i föregående beräkning 4, 8. Sådär. Så xm är lika med minus 3 plus 4 genom 2 som då är plus 1 genom 2. Sådär, en halv alltså. Och ym är lika med så. Dela med 2 där och så sen har vi 2 och 8. 2 plus 8. Det blir 10 genom 2 som är lika med 5. Sådär. Så då har vi då, och fortsätter här uppe, så mittpunkten M3
2 har koordinaten 1,5. Så ska vi se, vad fick vi för koordinat? Jo, x-koordinaten är 1,5. Och y-koordinaten är 5. Sådär. Sådär. Då tittar vi då på den sista delningspunkten då, kallar den då för M3. Så M3 ges av mittpunktsformen. Och punkterna. Ska vi se, då är det den där, punkten 4 och 8 och den där punkten 11 och 14. Så där. Då tar vi och räknar en gång till, så tar vi XM. Så. Då tar vi 4 och 11. 4 plus 11 genom 2. Det här blir 15/2. Och YM är lika med då 8 plus 14. 8 plus 14 genom 2. Det där blir 22 genom 2 som är lika med 11. Så mittpunkt M3 har koordinaten. Då ska vi titta på vad x-koordinaten är. Den är 15/2 och y-koordinaten är 11. Sådär. Så då är vi klara för att skriva ett svar då. Svar. D3 delningspunkterna har koordinaterna 2. Då ska vi räkna upp dem, för de här delningspunkterna, det är mina mittpunkter som jag har räknat ut. Så vi börjar och räknar från M2, M1 och M3. Så att då får jag M2, den hade koordinaten 1,5 och 5. Och den andra, det är ju mitt M1, den hade koordinaten 4, 8. Och den sista har koordinaten 15/2 och 11. Sådär. Och jag skriver som rationella tal eftersom att jag vill använda kommatecknet mellan x-värdet och y-värdet när jag skriver koordinaterna. Annars så skulle jag kunna skriva 0,5, men då får jag sätta ett semikolon och en femma där. Och där får jag skriva 7,5 och 11. Så, och det tycker inte jag är lika snyggt, utan jag tycker 15/2 och 1,5 är mycket snyggare som x-värden här.